så har vi kommit fram till nyårsdagens sista inslag i Kanal 1. Sista bilden som utspelas hos Nisse Nilsson i östra Skåne. Nisses beklädnadsaffär i Sankt Olof i östra Skåne. Grundad 1912 av Nisses far. Ja, ni kan ju själva läsa skylten. Men det är visst en annan skylt där också. Jaha, ja. Kläder och medicin på samma ställe. Och här kommer Nisse Nilsson själv. Här har jag en till dig. 90 kronor. Jag fick jämna pengar. Ja. Tack ska du ha. Nej. Ja, det är varmt idag. 25 grader kanske, men lite svalare in i affären. Jaha, så går han som fick medicinpåsen och nästa kund kommer. Medicin eller kläder? Ja, det är frågan det. Ni får 2 sekunder på er att gissa. Det får bli det ändå, ja. Ja, det. Ja. Ja. Och den kostar alltså vanligt 16. Eller har jag? Ja, det blev kläder. Ja. Eller... Och i rummet bakom disken finns Nisses syster Anna-Stina. Nisses skräddarateljé. 28 grader varmt. Ja. Nya kunder där ute. Medicin eller kläder? Han skulle ha en keps också som han kunde ha på begravning. Den ska ju vara rätt så ljus nu ändå. Ja, och den kostar 130. Mm. Ja, ja. Köpa. Keps till gammelmorfar. Det är inga farliga priser. Nej. Om man vill. Mm. Ja, men då ja, Anna-Stina håller sig fortfarande lite i bakgrunden. Ja. Och titta här, både medicin och kläder. Ja, det blir kanske rulligare. Nu är det antagligen rulligare. Ja, nu har jag lagt ut den där. Ja, det är nu från så jag tror det ska nog bli bra, tror jag. Det finns ett litet provrum bakom dörren, om ni undrar. Det är varmt, men snart stänger Nisse. En kund till kanske. Ja, det är så varmt. Då tar jag den på prim och det ska jag inte tala. Nej, jag ska Ja, det blir inte från imorgon. Man kommer inte in från kväll. Det är bra. Ja, tack så mycket. Tack. Det var sista kunden, men inte sista bilden. Här är sista bilden. Nisse och några av dagens kunder. Monica Persson till höger med Simon, 11 månader. Linda, 5 år och Niklas, 7. Elsa Persson uppe till vänster. Lars Lysell som just köpt byxor och jacka, Nisse själv, Vivi Olsson, Anna-Stina och så Ingrid Lysell. Ja, så var det i Nisses beklädnadsaffär i Sankt Olof den 22 maj 1992.